I kvällens program. Alex, tänkte mig med smör på. Vilka chipduttar jag har. Ja, det är jag. Helene, det är fredag idag. Vi ska ut med grabban. Ska man bara så här och bara... Alltså, den är ju på väg. Ta emot. Ja, men gud. Ålen pallar inte tryckt. Jag gillar lite äldre pojkar. Rebri har problem med sina konkelbär. Jag har problem med många med mina konkelbär. Ska vi slå våra konkelbär ihop, Rebri? Herregud, jag orkar inte. Viola orkar inte. Vi kan samla ihop dem och ha dem som julgranskulor när det blir jul sen. Ja, skickar ni dem till mig sen? Ja, absolut. Du kan... Pynta granen med, jättefint. Pynta granen med konkelbär. Men mina är lite ömma. Nej, ingen yttrandefrihet. Eller, ingen yttrandefrihet just nu i alla fall. Vi tar paus från det. Vi tar det en annan gång. Nu ska vi prata om roliga saker. Ni kan få skriva om vad som helst förutom det. Kolla här. Marabou Oreo. Den där är ingen god. Nej, jag tänkte heller det. Det är därför den är ouppnådd. Den har för mycket let. Ja. Om du inte ätit den så vet väl inte. Ja, men jag har ju två. Den andra är slut. Hallå, vem är det som är längst fram? Tack Linus. Ja. Varsågod. Ja, ska vi se, då har vi Edvin Persson. Ska vi godkänna och släppa in. Ja, men det här är Edvin. Det känner vi igen, va? Är det Edvin från Full Frys? Va? Full Frys. Jag är Färs. Jag har ingen aning om det därifrån. Hopp in, Edvin. Ja, den här lilla butiken som de har. Stefan och Christer. Du vet inte vad det är, Viola. Nej. Det är Buskis. Hon är för ung. Buskis. Det fanns inte när jag gick upp. Har vi Edvin med oss? Jajamän. Det är videokrav här inne. Du måste sätta igång. Är det videokrav? Ja, det är det. Åh, herregud. Det är bara att köra. Skäms inte. Om du inte om du inte sätter på kameran, då kommer Göran och hälsa på i din brevlåda. Göran? Göran. Är det du som är Göran? Det kan hoppa upp och sätta det på. Alltså, din röst är sjuk. Den är sjuk på riktigt. Ja, men det är så här. Jag kan få jättemörk röst och så kan jag låta som en flicka. Ja, ta flickan. Nej, låt som en flicka en gång då. Ja, kan jag göra. Alltså... Det var så här, en liten så här, pojke på dagis och han spottade på mig med foten. Med foten? Vad skulle jag göra? Jag kastade en banan på honom som var rutten. Du låter som Anki i Anki Pytte. Edvin, alltså, hur går det? Jag kan låta som en flicka, så kan jag låta som en gammal gubbe. Så kan jag säga några ord från... Vad heter han? Yoda i Star Wars? Edvin, jag glömmer inte. På med videon nu. Ja, just det. Ja. Sen kan jag imitera lilla Fudgy. Jag kan imitera Morran. Fan kan jag mer? Sen kan jag låta som en kärring som har druckit whisky och rökt i typ 40 år. Men kör hela då. Vilken? En efter. Vi vill veta hela liksom. Ta kärringen först, det lät jävligt kul. Ja, du vet det, den här är... Nej, jag brukar ta en whisky efter att jag röker i gamet. Halsen har förstörts lite. Torkels mamma. Nej, du låter som min farmor. Nej, antingen Torkels mamma eller den här, du vet, den här Sten. Just det. Ja, just det, Sten och Saki. Har du sett Torkel i knipa? Var ska du någonstans där fler står i? Hoppsan, akta dig! Oj, vilken smäll det blev, va? Ja, det var. Sten och Saki, ja. De här... Morsa, vänta, är för ful för mig. Ja. Och din morsa går för en hundring. Men du vet Sten. Det är den här där lilla blonda snubben som är för alltså, jag kommer inte ihåg alla karaktärer i den. Men grejen, inte jag heller. Du lät, precis, jag du lät som honom. Du jag jobbar honom på kameran. Ja, det är bra, Edvin. Vi litar på dig. Ja, det är bra. Jag jobbar på ICA! Så vad i helvete. Okej. Tror Linus skrämde iväg, Edvin. Linus skrämde iväg, Edvin. Gud, nu ser du chatten jättesnabbt, Linus.
Ja, men jag kollar på telefonen. Ja, smart. Smart. Vi kan köra Yoda då. Jag måste kliva på halsen då. Okay. The power of the dark side, yes! Hey, det var faktiskt helt okej alltså. Och jag är bra Star Wars-fan. Du är Johan Falk-fan också. Jag kan inte säga så mycket mer än sådär. Nej, precis. Jag ska jobba lite på den. Edvin, kör lite Johan Falk medan vi väntar på kameran nu. Jag ska ta lastbilen och så ska jag åka en jävla massa mil. Jag ska bara dricka lite vatten först. Så. Nej men titta! Nu har vi ett ansikte på vem vi pratar med. Bra det. What's up? Hur gammal är du, Edvin? Vad sa du? Hur gammal är du? Jag ska fylla 19. Ja, okej. Då är du över 18 i alla fall. Det är bra. Ja. Nu är vi, nu... Jag läste det här på hans profil. 18, musikproducent och DJ. Man måste ju nämna de här grejerna. Men du... Jag sitter uppe på iPhone-hörlurar så kan jag prata bättre. Ah, okej, okej. Vad sa du? Han ska hämta iPhone-hörlurar så han hörs bättre. Han har världens största hörlurar och så måste han byta mot iPhone-hörlurar för att han ska höras bättre, det fattar inte jag. Edvin är ju så snygg. Oh, vad ser han borta nu? Är ju lite hallå, har ni inte tittat på mig eller? Linus, är du singel eller? Ja. Ska vi förstora din ruta så den ser störst här nu va? Nej, för fan, du tänker inte. Så där ja, nu har vi hela Linus, så har vi hela allt det här. Perfekt. Åh, vänta, det måste vara Epa-Bernd. Det är bättre än Tinder det här. Epa-Bernd. Vänta. Nu jävlar alltså, kommer jag på rang. Vi skulle lätt kunna ha olika sketcher på YouTube. Ja, ja visst. Jag vill nästan se det liksom. Vart är Edvin? Hörde du det, vi gjorde det här i singel eller ska vi... Jag bländar med den där. Jag är ju så bra alltså, I don't get no love if you know what I menar. Kabelbögen är inne, va? Ja, jag menar väl Edvin eftersom han håller på med så jävla mycket hörlurar. Jaha, vad är det? Antagligen. Okej. Okay. Hey Robin. Ja. Can I come to you? Alltså, jag orkar inte. Alltså. Vad fan. Jag kan liksom inte avgöra om det här är bra eller dålig humor. Nej. Jag vet inte fan. Jag väntar fortfarande på Edvins imitation av Johan Falk. Den är så ja, bra. Ja, precis. Ja, just det. Det är ju därför du är här. Ja. Sen när du har gjort den så klickar vi. Nej, jag vet inte alls det. Jag skojar bara. Om ni vill ha en godnattstund med Göran, skriv till mig privat. 1, 2, 3. Testa. Hör ni mig? Nu har vi Edvin här. Ja, nu hör vi jättebra. Nu väntar vi in här. Han värmer upp rösten här. Ja, det är jag. Ola. Det är fredag idag. Okej, vad fan säger han? Helen, vad fan? Helen, det är fredag idag. Vi ska ut med grabbarna. Och Davoda. Alltså, den var inte så bra som jag trodde just nu. Fortsätt. Åh, Epa-Bernd. Fan vad jag tappar grejer på golvet. Det... Jag brukar tappa pungen ibland. Du måste säga, vad fan, ganska mycket också. Det är Epa-Bernd versus Johan Falk här. Vad fan? Helen. Åh, Epa-Bernd också. Epa-Falk. Ja, just det. Ja, det tänkte så här kom det. Helen, skråkade ni upp. Alltså, jag är så jävla lätt road. Helen, jag kan bjuda på dig. Vi åker till Biltema och köper en varsin. Vad har vi Jola för imitationer på gång då? Jag har inga imitationer. Jo, något en liten fågelvis ska man ju höra att du var jävligt bra på Bamse. Va? Var kommer det ifrån? Fågel, alltså...
Nej, det är inte. Men alltså, nu är det ju lite fel här, för Bamse pratar ju aldrig. Nu fattar jag ingenting. Nej, det gör han inte det. Det är ju berättarröst i Bamse. Ja, och det är ju samma i alla. Kom med, du brinner i farmors hus. Sköt kanin igen. Du brinner i farmors hus. Jag har också en morgonrutin. Jag måste alltid runka när jag vaknar. Innan du vaknar. Ja, innan. Jag måste göra till sömnen så det är färdigt. Det här kan gå upp. Nu fattar jag. Det är jävligt duktigt gjort, alltså. Imponerad. Och vänta. Om vi gör så här. Mm-hmm. Om vi tar bort mitt ansikte. Vänta. Alltså jag vill helst bara se ditt ansikte, inget annat, okej? Okay? Ja, men du kommer inte att se några könsdelar. Det... Jag menar det. Jag har inte en, jag har två. Ja, med alla karaktärer som du är så har du väl där, en 10. Då kan jag sitta så här. Åh, min gud. Ja. Det ser ganska legit ut faktiskt. Nu är du största bilden här ett tag. Och så flyttar du sen på det också. Alltså mycket ska man vara med om, känner jag. Jag ska chill. Sen har jag inte sovit någonting den här natten, så natten till nu. Jag har säkert frågat dig förut, men hur lång tid tar det att åka till skolan för dig? 50 minuter. Åh, gud. Då måste du åka 8 då. Fitta ont det gjorde. Vad gör du, Linus? Stod du i huvudet nu i dörren? Ja. Han är ju så lång, vet du. Och så är det är så kort, alltså. Nej. Vad heter det? Alltså dörrkarmen. Dörrkarmen, ja. Nej, men det var ju det. Den träffar ju den här knoppen på kepsen. Aj. Hej, Jonas. Smärtan. Men Linus, hur lång är du? 1,95. Åh, jävlar. Och jag tycker jag är lång. 1,87. Jävlar. Ja, du är ju lång, tycker jag ju. Ja, då är Linus snäppet längre. Som en sund. Jag vet inte vad vi kan göra. Ska vi köra lite fakir? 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 Vet inte vad fakir är. Vad är det du ska göra nu? Är det häxkonst eller? Nej, fakir sticker nålar. Sticker nålar genom kroppen. Ah. Jag tror att vi skippar det, va? Alltså, jag har inga nålar tyvärr. Men vi tittar gärna på när du bloggar dig själv, Linus, till lugnt. Ja. Nej. Ska vi börja med kinkarmen? Okej. Okay. Nu blir bilden stor här igen. Så leverera nu, för fan. Kinden, vad fan, leverera nu, för helvete. Kinden, armen eller benet, vilken ska jag börja med? Fråga chatten. Chatten kan få fråga. Chatten kan få, ja. Vilken ska jag börja med? Kinden, armen eller benet? Vad ska jag köra nålen igenom? Jag ska ha en större nål, för det här är bara en vanlig synål. Men jag har fan inget. Den som skriver först blir det då. Eller? Kinden skriver Google. Kinden. Det är så här då. Nej, fy fan. Sånt här hatar jag. Du driver, eller hur? Nej. Nej. Alltså, det här... Nej, men gud, jag tycker inte om sånt här, helvete. Ja. Varför? Nej, jag höll på när jag var liten. Aj. Känns det ingenting? Sticks det? Nej, men det är så här, det är klart det känns. Men min kropp har vant sig med det här, så att jag kan göra det här utan att det, vad ska man säga, utan att det gör ont på det här sättet. Kommer det inget blod eller någonting? Jo, det kommer komma sen. Mm. Sen beror det på vart man sticker. Jaha. Men vad, har du höll på att stuckit dig själv sådär? Ja, men jag höll på sådär mycket när jag var typ tonåring. Jaha. Höll jag på. Men... Bra. Men vad kör vi nu då? Vi kan fråga dem igen. På vaden eller armen? Hör ni i chatten? Jaha. Jag känner det räckte nästan med den gången. Nej. Nu har vi sett det. Nu är vi igång, Viola. Fan, det är på början. Men... Bara man ser slem i halsen. Får vi se. Det är intressant. Armen, säger jag. Ja. Kör vi. Jag gjorde den här igår. Det kanske finns. Jag har två rätta märken där. Vi kör här då. Och så laggar det. Nej, nu kommer.
ta emot. Ja, men gud. Men den böjer ju för fan. Nålen pallar inte tryckt. Nej, men fy fan. Nej, alltså. Det är det sjukaste jag sett. Nu är det ju ja, vi ser det, verkligen. Herregud. Där är den. Där är den. Mm. Okej, nu kör vi knät, pungen eller lilltån. Skriv pungen nu för fan. Han har fan vildäkta smärta. Vi vill se blod. Har du gift? Har du ormgift i blodet, Linus? Ja, typ. Vi kan köra vaden då. Åh, herregud. Är det sista vaden nu då? Eller det smalbenet är ju för fan, inte vaden. Oh my god, for fuck's sake, sluta, säger Sammy. Snart är den igenom. Nej, fy fan. Jag ska bara trycka lite till. Den böjs ju hela tiden. Ja, du är för hårdhudad. Du är som en, vad heter de? Sån här bältdjur. Bältdjur. De har väl hård hud. Ja, det är sant. Ja. Nu gick den igenom där. Ja, nu är det bara att trycka igenom till andra sidan också. Kom igen då. Han är ju inte mänsklig, skriver kompis. Då, där har ni en. Nej. Ja, där sitter den liksom. Ja. Men alltså, vad får du ut av det här? Det där är genom, Linus. Jo, så det är ju genom huden. Det är, men alltså, är det bara genom huden? Alltså, inte hud. Alltså, det, du ser väl för fan hur mycket den är igenom. Genom skelettet, ja. Ser du. Okej. Nu ska jag lära er någonting här. Ni tar ett stick snusdos. Nu öppnar den snusa här. Fint och glatt. Så öppnar ni upp den här, eller ni mosar den lite så här, så ni får ut liksom krutet ur den. Sen öppnar ni upp den så här. Det är fan inget krut i jävla white snus. Ja, väntar du bara tills han har sniffat upp din näsa, Annie. Här, ta en här. De är redan färdig snusade och klara, vet du. Bruna och fina. Nu väntar vi på moment här, Edvin. Nu jävlar. Jag ska bara hämta mitt sniffmaterial här. Vad? Han har gjort det för. Vad är det här? Han rullar en 20-lapp här nu då. Oj, nu hör vi Viola kissa i bakgrunden också. Det är ju underbart. Här är snittmaterialet då. Oj, en 500 till och med. Du rullar för den lilla. Ja, jag är arbetslös. Kan jag få låna den där? Ja, visst. Okej. Okay. Jag lovar att du får tillbaka den. Är du säker? Alltså? Ja. Jag vill ha ränta 2 kronor. Per timme. Nu syns det. Mm. Alltså för fan, sniffa tobak. Ja, det är det som är, det är helt sjukt. Det är det som ger, eller? Det är det som ger, alltså. Okej. Okay. Ses på andra sidan. Ja. Åh, fan, vad äckligt. Fy fan. Det är kul att du fortfarande har kvar den där. Jag är i detta hemma. Ja. Hur mår du? Hur mår du, Edvin? Alltså, jag mår inte bra, alltså. Förklara hur det känns. Ni vet, det känns lite som att ta en nybakad muffins och bara bryta sönder den i fem bitar och sen så bara trycka upp dem i näsan. Men va? Alltså, jag kan inte föreställa det här som jag aldrig har gjort det. Frågan är bara varför. Är det beroende av varför? Vi gör allt för tittare. Ja. Ja, herregud. Ja,
jag går och dör. Ja, jag hör det. Ta vatten genom näsan och sen snorkla lite. Ja, det var strångt, Edwin, om du hör vad jag säger. Jag önskar jag hade en kondom nu så jag kunde köra den genom näsan och ta ut det här, för jag hade alltid velat pröva det. Finns det inte något annat du har hemma som är liknande kondom då? Nå, bananer, men den får ju inte in i näsan. Bananer. Jag skulle kunna testa. Va? Har du en kondom? Ja. Okej, jag slänger upp dig nu då. Ja, nu slänger jag upp dig här. Hur gör man? Linus får vägleda. Du trycker in kondomen i näsan och försöker dra in den så mycket som möjligt. Sen går du bak så här. Ja, hundrar ut den. Oh, gud, jag vet inte om det här. Sätt igång kameran, Viola, bara. Ja. Nu. Hallå på er, ser ni mig nu? Vänta, jo. Hur mår du, Edwin? Mår du bra eller? Är du okej eller? Ja, jag är uppfriskad nu. Ja, det är bra det. Ja, skönt. Nu ska Viola dra en kondom genom näsan. Ja, ja. Nu är det Violas tur. Hur det går. Okej, vadå? Ska jag dra in den i näsan och dra ut den i munnen? Ja. Vänta, vad är det för något? Kondom. Oj. Vänta, ska hon ta ner den i näsan och ta ut den i munnen? Ja. Okej. Okay. Om du gör det så är det cred alltså. Jag har ändå vet att jag ska ha hälften av poängen. Så. Här är det. Är det någon talangjakt där typ? Ja. Sniffa snus, sticka med nålar, äta upp en kondom genom näsan. Ska den in i näsan? Ja, eller nej, den ska ut genom näsan, eller? Hörru, då hade inte Edwin överlevt alltså. Jag ska väl så här först. Alltså, nej, den ska in i näsan. Okej. Ja, ska in i näsan. Mm. En sibirisk huvud. Okay. Ja, då hade jag dött alltså. Asså, och sen håller du igen med andra när han får. Sniffar oh. In den. Ah, ja, ja. Ja, ja, sniffar jag. Vänta. Så du kommer känna den i halsen liksom? Ja, mysigt. Eller så suger in luft. Eller andas in. Sniffa. Jag kämpar. Det går inte. Det är stopp i näsborren. Vad lurar ni nu? Håll för andra näsborren och sen dra in hårt, säger Erebro. Jag kan det där. Rodda på vägledare. Hårt. Du måste liksom... Så. Nej, vänta. Vi tar lite glidmedel här. Så oj. Ja, ja. Men allihopa i kör. Va? Hon har som hemma också. Hallå, vad fan leker du med hemma? Ja, men, oj. Mamma, kan inte du köpa en gurka idag? Du kommer ha glidmedel i näsborren för alltid, säger Sanni. Tror du glidmedel i näsan? Jag kommer ångra det här. Jag kommer så ångra det här. Hej Viola, om du blir förkyld så kommer ju snart att glida ut. Det låter som att det är väldigt trångt i Violas näsborre i alla fall. Ja! Jag tänkte precis... Jag tänkte precis kontra med att det är inte det enda hålet som är trångt. Oj. Hur går det? Går det bra? Det går inte! Byt näsborre. Måste dra in hårt. Det här går inte. Jag gör ju det. Ska man bara så här... Ha så här bara... Snabbt liksom. Du ska hålla in där. Håll den här näsan och sen bara... Alltså, den är på väg. Ja, men kämpa då. Vi kan ju prata om något annat. Byt näsborre för fan, säger Sammy. Det här kommer inte gå. Alltså, det går inte. Jag älskar ljudet som kommer. Alltså. Program leader. Jag sitter och gör det. Nej. Jag sitter och gör det just nu. In med Roddan på Skype för fan. Om man drar ut den så här kanske det går. Om man liksom mosar ihop den och bara... Prova, Viola. Vi tror på dig. Jag kan trä på den på benet annars. Ja, det är kul. Kör på det då. Så får vi rusta med kryss eller bockar sen. Jag har faktiskt fler talanger. Vi gör så här. Hur svårt kan det vara? Hur långt kan den springa bort? Har du kollat i näsan? Jag tror inte den är där faktiskt. Nu, här är den. Här är den. Okay, nu ska jag testa. Gör det, Rora. Gör det. Lägg till på och visa hur det ska gå till med näsan där.
Vad är det någon som kan? Ja, han ska komma in och visa för oss. Ja, men... han kan lära dig. Linus förbereder här. Här har vi. Nu är den rakt så här. Nu har jag inte vridit någonting. Ja. Nu är det ett halvt varv. Nu är det 45. Oj. Åh, nej. Fy fan, wow. Jag ska... wow. Faktiskt, det var sjukt. Ja, det var imponerande. Ja. Det var imponerande. Och så kan jag, liksom, deras talanger liksom. Ja, han kan göra skit mycket. Jag sniffar snus. Du ligger illa här. Jag ska trä på en kondom på mitt ben. Är det det du ska göra nu? Ja, jag har bestämt mig för det nu. Hur går det då? Den kommer in eller? Jag har inte sett det än. Du får skriva rätt. Robin 5. Ja, nu kom du. Så kom han in precis. Så, nu ska vi se Roddan här. Han heter Alexander. Ja, nu ska han få visa här nu hur det går till med kondomen i näsan. All fokus till Alexander. Varsågod. Ja, nu kommer Alexander här. Hallå där. Tjena där. Tjena Alexander. Välkommen in. Nu vill vi se när du drar kondomen genom näsan. Nu vill vi se. Ja, men vad fan, så klickar han. Vad fan, lämnar han igen. Det blir för mycket press. Så där är jag nu. Robin, du borde fan bli programledare och kanske. Nu Alex, på med videon så vi ser dig. Ja, vi hör dig men vi ser dig inte. Vänta. Så där är jag nu ser. Nej, men tjena, välkommen. Tack så mycket. Nu förstorar vi din bild. Nu är rampljuset ditt. Nu, ja, du får filma. Oj. Nej, jag missade den där grejen. Åh, herregud. Nej, men vafan. Nej, fy fan. Nej, vad tråkigt. Jag missade den där grejen. Applåd. Det var bra, jag fast inte såg någonting. Så att... kan du göra det igen, tror du, Jola missade? Men jag vet inte riktigt vad som hände. Jag kan inte se. Hallå. Men vänta lite. Lägga... på. Vänta nu. Jag måste lägga på. Vänta, dra inte. Vänta lite. Vänta lite. Vänta. Viola komma in. Det kanske är jobbigt att ha så. Ja. Hon kommer nu. Eller? Ja, vänta. Okay. Nu kan jag se. Bra, nu får du se. Nej, det där är så sjukt. Nu har jag gjort det där 3 gånger. Gör inte mig, för då kommer du spy. Ja, men du måste ju se. Vadå, det är ett bra sätt att rensa näsan på. Ja, men det var ju jättebra det här. Applåd igen. Nej, nu vet jag hur Roddan gör när han ska bättre ligga. Älskling, har du en kondom? Vänta bara. Det här är det. Du rycker näsan. Precis. Vi ser det inte, Viola, på med videon. Gör ni inte? Nej. Vänta, gud. Mm-hmm. Ja, nu stack Roddan. Men vi tackar så mycket, det var jättekul. Trevligt att se. Jag vet inte om det var trevligt, men det var ju kul i alla fall. Vi gick på så gummisnodd. Tack så mycket Roddan, det var kul. Där, nu känner man sig som Oede Bonde. Hallå, välkommen till Östgötanytt. Det var så här. Det regnade lite före på marken. Men det studsade upp och så var det skinande sol. Och senare framåt eftermiddagen så började det snöa. Och sen var det fint väder igen och sen är det natt. Min motor, den waver som en katt när man bara trycker i gasen. Och bara gasar. Alltså, vad är det där med jävla pervorusten? Och när det kommer från timmer, då jävlar blir det knulla så in i helg. Åh, herregud. Alltså, jag blir fan lite sugen själv på min, vet du, gubberöst. Ni räddar min natt. Det är nästan så det pirrar till i bilden. Det pirrar till själv. Om jag ska tillfredsställa mig själv så ska jag bara prata så här och bara... Alltså, jag är så jävla schizofren. Nej, jag får så fina bilder i huvudet nu alltså. Hur går det med håret, Linus? Jo, jag ska nog få till 2 tofsar.
Ja. Ja. Fan vad söt jag kommer bli. Jag ska gå och tänka på det. Fast nu kanske jag drar hit snusgubbar. Nej, vad söt då. Alltså vad i helst. Himla söt liksom. Cute i alla fall. Ja. Ja, du har dina fans där. De gillar ditt hår, din nya stil. Mm. Det är kanske så här jag ska börja dejta. Ja. Kör på det. Jag tror det blir jättebra. Ja, gå till en blind date sådär. Om jag ska gå på blind date, då ska hon fan i mig vara blind på riktigt. Det klär dig. Nu har vi flickorna i fokus här, Viola och Linus. Hej, hej! Är det någon som vill leka? Det är så obehagligt. Ja, jag tycker också det. Usch. Det är fett obehagligt. Usch. Det är som att det var en gammal gubbe som leker att den är en liten flicka liksom. Ja, hans fetisch är att vara en liten flicka liksom. Ja, jag gillar lite äldre pojkar. Ja. Det är den svenska versionen av han i Family Guy, den där gubben. Oh, sömnlös innan inväntas. Ja. Vad ska man säga då? Hej Alex! Kan du och jag leka? Alltså han måste ju bli livrädd när han kommer in. Ja, jag är väldigt lekfull. Alltså shit. Alltså det blir svårt att inte. Blundar och ser hen framför mig. Ja. Alex på nej tack. Alex vill inte leka med mig. Alex, jag lovar, jag har tuttar. Jag kan visa dig. Kolla. De jättestora, jag har fått dem av mamma. Kolla. Ska du smaka? De är jättefina. Ja. De får fan ingen luft alltså. Det här är så liksom. Nu kommer ju tittarna in igen. Alex, blir du kåt på mig nu? Om du blir det, lägg till mig på Facebook. Mammagillar.com. Ja. Läskigt bra på detta. Fast det hade ju blivit ännu värre om jag såg ut så här och bara... Ja. Det är värre, ja. Jag vet inte. Med vedet rakat pung. Det pirrar lite smått i byxan. Det pirrar lite smått i byxan faktiskt. Nej. Oj, Alex bestött. Jag vet inte vad jag föredrar, om jag föredrar ungen eller om jag föredrar det där. Jag ska dra mig. Nej. Jag åker inte med bögar. Alex bestött alltså. Alex, tänkte mig med smör på. Smör? Allt. Och en jävligt fin saftig köttbyta. Tänkte är det bianäsåsen, vet du? Bianäs. Bianäs. Jag glider in med i rapsolja. Jag tränger in i din blomma. Jag öppnar upp mig som en sol. Och jag kryper in, jag tränger in i din sköna blomma. Vad fan ska jag säga nu? Åh, herregud. Ja, nej. Jag tror vi ska avrunda live nu. Jag måste sova några timmar. Det börjar bli lite dött här. Ja, lite så. Men ja, vi tackar för idag. Det var en händelserik idag, kväll verkligen. Både på... Ja, det var intressant. Jag ska inte sova än, så jag går väl live i alla fall en timme. Sen får vi se vad som händer. Alla går in på Linus live istället, så tar han över. Kom på något eget, som vadå? Endast
Om du kör flickrollen. Ja, ja. Men ha det gött allihopa, det var trevligt. Vi ses snart igen. Ha det gött. Godnatt, så gott. Hej.